Hej, jag heter Oskar. Hej Oskar. Jag har varit antirasist nu i 88 dagar. Jag har slutat lyssna på Ultima Thule. Jag har faktiskt börjat träffa en utländsk tjej, thailändsk. Jag har något jag kan dela med mig av. Jag har fått ett återfall. Lucian, ni vet. Jag var ju tvungen att kliva ut på kommentarsfältet. En dag kommer han in. Men med de orden tycker jag att vi avrundar för idag. Aaron, glöm inte hemläxan. Om du tror att det är organiserat så ge dem en macka istället för ge pengar. Eller hur? Men vi avslutar som vanligt med vårt motto. Mitt land är ditt land. Tillsammans går vi hand i hand. Samma tid och lokal nästa vecka.